God morgon guys, hoppas allting är jättefint med er. Det här känns verkligen som en udda morgon. Alltså jag menar, hur ofta kan man säga SVT är på väg hem till mig, vi ska filma i min säng idag. Va? Hej guys, hoppas ni har sovit fantastiskt. Jag sitter och sminkar mig nu. Klockan är 7:15, så det är relativt tidigt. SVT är på väg hem till mig. Vi ska filma i min säng. Jätteudda, jättelustigt. Men mer än så kan jag väl inte säga just nu. Direkt när de kommer ska jag fråga liksom, så här, hur mycket får jag säga, vad får jag berätta. Men det ska bli jättekul. Alltså jag märker hur jag försvinner så fort jag liksom fokuserar i spegeln. Men jag är verkligen inte den här människan som klarar av att göra flera saker samtidigt. Det går inte. Just nu fyller mina bryn med pomade från Anastasia Beverly Hills. Och när jag har gjort det så går jag in och slipar kanterna med en penna från Anastasia Beverly Hills den också. Sen när allt det är gjort, då går jag in med concealer runt om. Bara för att sharpen it up, bitch. Så ja, nu vet ni det. Hey! Välkommen! Kul! Är det bra? Det är bra med dig idag. Det är jättefint. Det är så kul med såna inspelningar för att det är så mycket som måste bli rätt. Nu knackar det på dörren för fjärde gången. Vi ska säga hej framför kameran för fjärde gången. Ser guys, så är det världens kaos ute i lägenheten. Så jag har varit inne i badrummet nu, fixat lite fransar. Jag känner att, alltså fransar för mig, det är liksom, det är bär eller brista. Så att jag tog det här inne, lugn och ro, inte massa kaos. Och jag har precis pratat med dem där ute. Jag får berätta vad det är vi ska göra. Jag ska filma, eller filma, jag ska vara med i Hanna snackar sex med kändis. Alltså för fan vad roligt. Jag är lite nervös, eller alltså egentligen inte. Eller, jag blev det typ nu, bara för att jag sa det. Saken är den att jag har förstått att målgruppen till det här programmet är 15-20. Så att det kommer säkert bli liksom ett milt och lite finare sexsnack. Det kommer inte vara liksom kukfitta hora, men ni fattar. Nej men jag är skittaggad, ska vi gå ut och kolla vad som händer? Alltså det är värsta kaos här ute. Här kommer Malin och direkt massa grejer. Hej Anna. Hej! Och kolla här, så här ser det inte ut när jag filmar vanligtvis hemma. Jag kanske får step up the game. Alltså de här vill jag verkligen behålla, de är så snygga. Skitcoola. Var köper man såna här röda laserliknande saker? Det finns en butik som heter Cocktail, men det finns även andra butiker. Finns även andra butiker, det är bra, det är bra. Ska ni börja med en gång eller vadå? Behöver ni gärna vara på? Ja, vi kör en bild på dig. Men vi måste bryta ändå för det är 50 frames. Så att vi måste ställa om. Ja, men då kan vi pausa då när vi har kastat oss. Scen 10, tagning 1. Nu har vi lite problem med de här röda. Ja, vi måste på ser ni de där plupparna? De sticker ut bakom mitt huvud och det ser kaos ut i kameran. Så att, ja, tampongsnör. Eller som att mitt huvud var en julgranskula. Ser ni hur det börjar spåra nu? Alltså det här, nu börjar det spåra. Vi blev precis klara. Det här var sjukt. Alltså nej, men jag tror inte ni förstår vad vi har gjort för grejer. Och just nu, ni ska få se. Det håller på att riggas ner för fullt här nu. De ska vidare och spela in någon annanstans. Och herregud hörni, alltså. Det var bara en bild jag ville ha. Tack så mycket för idag. Ja, men vi hör av oss när vi vet hur det är. Alla kommer att skicka lite puffpaket om du vill. Paket gillar vi. Ja, om du vill puffa för det. Ja. Men det blir kanske i juli. Ja. Nu har SVT precis lämnat och... Vad deppigt.
Alltså jag älskar ju att göra sånt här. Alltså hela det här projektet, lika kameror, ljus och om ni undrar varför håller på vid dörren här bakom nu, så är det för att de ska filma när programledaren liksom stänger min dörr, går hem. Så att vi har sagt hej då, men de kommer liksom hålla på med dörren ett tag. Men det vill säga, alltså jag älskar sånt här. Jag tycker det är så jävla kul att få göra sånt här. Så att när det är över, då blir man helt så här. Jag vet inte att det ska vara slut. Alltså skit, när vi hade filmat klart, jag bara, va? Är vi redan klara? Alltså jag blev skitledsen. Men det är bara att hålla ut. I sommar, juli tror jag, kommer det här, det vi har filmat kommer liksom komma då. Så att självklart kommer jag höra av mig med datum, tider. Så att ni som vill se det, inte missa det. Ja, hej, jag heter Amir. Jag ringer för att någon eller några har beställt snus via er i olika YouTubers namn. Och kort och gott, jag är en av dem som har fått två stockar snus hem från er. Och först blev jag bara jätteöverraskad, men sen har jag liksom förstått att det är något som har pågått ett tag, att det är någon som sitter och beställer snus. Så guys, jag har precis pratat med ett företag där någon har beställt snus i mitt namn och skickat till mig. Vad jag har förstått och varför jag liksom behövde ringa upp och bara kolla allting, det är att det är en person som gör det här i flera YouTubers namn. Det är en person som har tagit reda på uppgifter om oss och sen beställer saker i våra namn så att vi får en fakturor att betala. Jag har inte fått någon faktura dock, jättekonstigt. Men jag har pratat med snusbolaget och självklart kommer inte jag behöva betala någonting. Men fortfarande så jättemysko, så att nu ska vi ringa Klarna och bara dubbelkolla en sak med dem och sen polisen. Ja, hej, jag heter Amir och ringer angående ett bedrägeri som har gjorts i mitt namn. Alltså ett köp via er då. Nu har jag precis pratat med kundservice på Klarna och de håller på att koppla mig till säkerhetsavdelningen nu. Gud, vilken tid det tar sånt här. Alltså inspelningen verkligen spårade. Förresten älsklingar, vi har ett problem. Alltså jag är skitsugen på att filma just nu. Jag menar, jag har ju fixat mig. Jag är uppenbarligen i liksom humöret att vara framför kameran. Men mitt kamerastativ står hos Thomas och det har varit där typ en vecka om inte mer. Anledningen till att jag har skjutit upp att hämta det är för att stativet funkar inte helt hundra. Det går att använda, alltså jag använder det alltid när jag filmar hemma. Men det är liksom, det är lite småtrasigt här och där, det är liksom inte ett perfekt fungerande stativ. Så att jag tror att jag undermedvetet har låtit det ligga kvar hos Thomas, för att idag åker han till Japan. Mitt stativ hos honom, jag har låtit det vara kvar där. Jag tror för att då kan jag köpa ett nytt med gott samvete, just för att mitt stativ är på ett ställe där jag inte längre kan få tag på det. Så att då är en anledning att köpa nytt. Som sagt, det fungerade verkligen inte helt hundra. Så att jag vill ha ett nytt stativ som inte liksom vinglar, inte är snett, utan ett perfekt stativ. Men jag vill ju filma nu. Nu. Jag vill göra en frisör storytime. Jag hade velat göra en ny 10 saker ni inte visste om mig. Det var jättelänge sedan jag gjorde en sån. Jag har gjort 2 stycken tror jag. Så att... Fan, typiskt. Vad gör du? Men sluta. Varför röker du under fläkten? Skäms, Dogge. Men... Dogge är hemma nu, jag sa aldrig det, men gud vad jag var hemskt. Jag skickade iväg honom under inspelningen. Saken är den att, jag menar när vi filmade, alltså det var ju vadå, typ så här 5 pers som höll på att liksom titta på oss när vi filmade. Men alltså det är inte folk jag känner, så att... jag bryr mig inte riktigt. Jag är så här, det gör mig ingenting att det är massa främmande människor som står och tittar. Men alltså skulle Dogge vara hemma och typ så här titta, alltså nej. Och det är inte bara för att det är Dogge, alltså nu pratar jag liksom allmänt, att hade det varit typ familj eller någon vän eller whatever, nej, jag hade blivit jätteobekväm tror jag med liksom sån publik. Men hur som haver, jag har precis erbjudit mig att laga middag ikväll. Dogge sa att han var sugen på något med kött, men vad skulle det vara? Ni vet ju när jag lagar mat, jag kan bara göra så här grisiga, liksom gräddiga pastagratänger, men något med kött. Och han ville inte ha pasta, vilket gör det ännu svårare, för att annars hade jag typ kunnat göra så här fläskfilépasta eller något. Men ska vi laga någonting med oxfilé kanske? Jag tror aldrig hela mitt liv att jag liksom så här på egen hand vid spisen har tillagat oxfilé, så att det skulle bli en utmaning, just för att det är något jag inte lagat själv. Vad gör man med det förresten? Potatis kanske? Vet du vad, vi går till affären så får ni följa med, så får vi se vad det blir. Okej, guys, vad har de för kött då? Alltså, köttfärs är väl kanske inte det roligaste. Lövbiff, jättegott. Vad är det här? Högrev, vad fan är det? Vad är högrev för något?
aldrig hört. Eller jo, det har jag, men jag har aldrig fattat vad det är. Fläsk. Nja. Guys, jag tänkte göra hamburgare. Och så kör vi Max egna bröd. Vi måste ha ost till. Chili cheese, hopp, lökringar. Vi behöver dock sallad och tomat. Alltså på tal om ingenting, jag är fett nöjd med sminket då. På tal om verkligen ingenting. Jag gillar faktiskt inte tomat på hamburgaren, men Doggela vill jag ha. Jag är verkligen jättehungrig, typ nu. Men jag vill laga middag senare, så jag tänkte att vi går in på Subway så kan jag köpa någon macka eller något åt honom så länge. Ta en halv ost oregano med pulled chicken. Dogge. Jag tänkte jag vill göra mat lite senare, för jag är inte hungrig nu. Här, ta en Subway macka så länge så jag är middag senare. Tack. Hallå, jag kom på något jättejobbigt, guys. Jag har precis varit nere vid Coop och posten ligger inne på Coop. Och jag glömde ett paket som ska skickas tillbaka. Eller jag ska skicka iväg ett paket, men nu måste jag gå ner igen. Dock har jag faktiskt typ så här flera påsar sopor som behöver slänga, så att då blir det lite städat också. Så att vi går till Coop igen, skickar iväg det paketet, slänger sopor och sen ska jag bara slappa. Så guys, tiden går, eller vad säger man, timmarna flyger iväg. Och det är dags för föda. Jag ska göra hamburgare, gud vad gott. La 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 la. Älsklingar, jag vill bara säga två saker till er. Först och främst, det har varit skitroligt att vlogga idag. Inte att det brukar vara tråkigt annars, men alltså det har verkligen varit roligt att vlogga idag. Jag har velat vlogga, jag har velat vlogga typ allt jag gör. Och nej, men det bara känns som att det här kommer bli en bra vlogg. Nu vet inte jag i förväg, ni får kommentera om jag har fel, men det känns liksom som en bra vlogg. Good vibes. Som jag nämnde i förra vloggen, guys, så har jag tagit ett beslut. Det kommer bli väldigt, väldigt stora förändringar i mitt liv. Och jag har tänkt liksom såhär, när ska jag berätta det för dem? Men jag väntar tills jag har köpt ett stativ och kan göra en liksom ordentlig video här hemma. Liksom framför kameran, berätta allting, liksom inte missa detaljer, liksom ta det seriöst istället för att typ så här nämna det lite snabbt i en vlogg. Och sen ska jag komma på efteråt att jag missade att se hälften. Så att vi tar det i en separat video. Men jag lovar, ni kommer förstå direkt liksom. När ni ser den videon så kommer ni bara, okej, det var det här han menar. För att det går inte att inte liksom uppfatta det. Men jag vill ju bara berätta det. Alltså jag vill ju bara säga wow, sjung ut för att jag berättar allt för er. Men som sagt, vi gör ordentligt. Och jag ska sätta mig nu och redigera klart den här vloggen. Så syns vi imorgon igen. Bye.